Janet Jackson. Tja och välkomna tillbaka till FF till 1000 och Football Manager 2021. Det är så att vi har, ja, jag vill ju bara visa upp först. Gud, jag måste visa. Det här är min Kalmar FF-tröja från 2005 ungefär, 2004-2005, där riktigt vintage får man väl säga. Den har egentligen flagnat sönder, men jäklar vad fin den är. Kolla, kragen här, Ja, den är fin. Vi spelade klart ligan mellan förra avsnittet och det här. Och vi slutar på en tredje plats efter att vi först vann över Djurgården, totalt dominerade järnkaninerna. Och svarade upp med en 1-1 match mot IK Brage. Vi roterade ganska mycket spelare. Ni ser Wille Nilsson. Det är faktiskt en ung spelare från vårt ungdomslag som fick chansen, gjorde mål på straff. Och han har faktiskt utvecklats jättebra, så att han kommer nog få lite inhopp då och då nästa säsong, tror jag ändå. I dagens match så är det Zenit, AIK och Kortrijk som står på agendan. Och om vi kollar då på gruppen i UEFA Europa Conference League, så ligger vi faktiskt på en första plats. Vinner vi över Zenit nu så är vi i stort sett klara, skulle jag säga. AIK som ligger på en andra plats på 4 poäng och Kortrijk som ligger på 3 poäng. Så vi har faktiskt spelat jättebra i den här UEFA Europa Conference League. Och ja, vi ligger i ett jättebra läge. Nu möter vi Zenit på hemmaplan. Förra avsnittet så möter vi Zenit på bortaplan och spelade faktiskt bra med tanke på vilka spelare vi hade på planen. Spelarna är lite trötta, men jag kommer ändå gå på det här laget. Hägg Johansson i målet, Stenmark, Ekeroth, Aliti, Olsson, Banda, Rindom, Kairinen, Elanga, Jonathan Ring och Maxwell på topp istället för Isak Jansson, som jag tycker har varit lite dålig på sista tiden. Det är ganska mycket spelare som jag vill rensa bort inför säsongen, nästa säsong. Lite deadwood. Men inför matchen så, alltså, Zenit, vad ska jag säga, det är inget lätt lag och jag förväntar mig egentligen inte att vi ska vinna den här matchen. Men ett oavgjort hade varit enastående. Förlorar vi så ligger vi i en liten knivig situation, kan man väl ändå säga. Det är Zenit som har börjat bäst, men en hörna nickas bort. Jonathan Ring på kontringen. Ja, det var väl ett läge till oss, det får väl vara nöjda med det. Men ja, det verkar vara Zenit som verkligen pumpar på nu. Och Ronny Lopez. Och det blir hörna, jag trodde det skulle bli straff där. Zoba riktigt tung i luften. Ekeroth nickar bort den. Och ja, det känns som att Ronny Lopez ska inte få så mycket frisparkar utanför straffområdet. Det blir farligt varenda gång. Idrissi. Ja, det var katastrofalt. Ja, det var ju kul att släppa in på det. Och så ser jag att Kortrijk leder över AIK nu. Så att, ja, jäklar vilken jämn grupp det är. Vi har absolut ingenting. Ska vi göra ett mål? Orättvist ändå. Dennis Olsson, Ring, nej, bort. Ekeroth då, Rindom, Maxwell till Jonathan Ring, som inte får iväg något jättefarligt skott. Dennis Olsson då, Elanga, Aliti på bortre för sitt femte mål för säsongen. Han och Ekeroth har ju en liten så här intern kamp. Båda har gjort 5 mål under säsongen nu. Aliti som kom tillbaka, har jag för mig, var det i mitten av den här säsongen? Jag minns inte riktigt. Men ja, vi kvitterar ju. Aliti gör både ett självmål och ett mål. Så att han har ju lite kvitterat ut det där självmålet nu. Vi nickar botten och Zoba offside. Offside. Ja, såklart det är offside. Zoba är så tung så han kunde inte liksom. Ingen chans att komma upp i onside. Men 1-1 i halvtid. Det är väl ingenting att klaga på. Jag hade jättegärna tagit ett oavgjort. Även om vi kommer gå för vinsten. Jag kommer sätta in Edvin Krona på topp, som inte har fått så jättemycket speltid, men vem vet, han kanske kan chocka oss alla. Dennis Olsson får gå ut och Melvin Bard får gå in. Det är Zenit som fortsätter hösa på. Wendell, Ita Idrissi och Osama Idrissi, som har varit en ganska
stor oro för oss under matchen gör 2-1 till Zenit och nu ser det jobbigt ut. Det är Stenmark som inte hänger med, fint avslut och ja, det är sån kvalitet Zenit besitter helt enkelt. Jag är lite orolig för att vårt vardagsrum är så pass högt i tak att det ska eka min inspelning. Vi får se hur kvaliteten blir. Ronny Lopez med en frispark nickas över. Vi får gå lite offensivt helt enkelt. Försöka skapa något litet i slutet nu. Jag tänkte sätta in sista bytet. Noah Chamoun istället för Jonathan. Nej, vi har inga fler byten. Never mind. Jag går offensivt. Nevertheless. Nonetheless. Nonetheless. Ja. Men det verkar inte ge något det här resultat. Tyvärr förlorar vi mot Zenit även på hemmaplan. Vilket sätter oss i en ganska knivig situation får man väl ändå säga. Kollar vi tabellen nu så ligger vi på en andra plats. Kortwick ligger på samma poäng men vi har bättre målskillnad. Och vi möter Kortwick och AIK nu i två matcher. Nästa match är mot AIK. Syns då. Match mot AIK. Dags att försöka säkra gruppavancemang. Vi möter AIK i Grekland, om ni inte minns hur första matchen gick, som jag inte visade på kameran, så vann vi med 1-0 på hemmaplan. Nu är det bortaplan dock, vilket kan göra det lite lurigare. Och jag ska bara ta ut laguppställningen. Det kommer vara Hägg Johansson i mål, Stenmark, Ekrot, Aliti, Olsson, Banda, Rindom, Kairinen, Ring, Elanga och Jansson på topp. Jag tycker inte Maxwell var så jättebra när han fick chansen förra gången mot Zenit, så att vi hoppas på en bra match och så länge vi inte förlorar så borde det vara ganska lugnt. För jag antar att Zenit kommer vinna mot Kortwick. Perfekt uttal som alltid på den här kanalen. Vad jag förväntar mig, jag förväntar mig att AIK ska vara det bättre laget. Så är det bara. De har några riktigt bra spelare men vi har gjort det bra mot de här lagen. Van de Beek gissar jag på att det inte var. Van de Beek bara. Tankovic, jaha Tankovic har de. Elanga då, på en kontring. Elanga, Vukovic är rädda. Jag får sätta in Chamoun och Rindom skadade sig. Tankovic ute på kanten. Kristic, Ring. Nu då, Jansson. Vi kontrar Jansson. Vukovic räddar igen. Men det verkar som att Zenit leder över Kortwick. Eller nej, de spelar nog oavgjort än så länge. Jonathan Ring ut på högkanten. Och det är elak tackling från Mantalos. Och de har ett rött, vilket borde rent... eller förhoppningsvis se till att vi vinner den här matchen. Isak Magnusson får gå in för en skadad Johan Stenmark. Jag vet inte om det var i den duellen han blev skadad. Tankovic som har varit delaktig men inte gjort så jättebra än så länge i matchen. Jansson kom igen och skapa någonting. Kairinen. Tankovic. Vad sa jag om Tankovic? Vad sa jag om Tankovic? Så jäkla slarvigt. När de har en man mindre. Nej. Det är inte bra nog, inte bra nog. Det blir en liten vifta med armarna och vara sur. Jag antar att det är så det ser ut. Jag antar det. Någonting som jag kan göra, jag tänker gå lite mer offensiv. Så vi kan spela dåligt. Han inte se. Jag måste se den här highlighten. Magnusson, Chamoun, Ekrot, Elanga. Spelar bra. Oh, Jonathan Ring i stolpen. Och just nu så ramlar vi ut från vår andra plats. Vilket hade varit väldigt tråkigt. Elanga, Kairinen, Chamoun. Nämen. Nu får vi väl ge oss. Hur missar vi det där? Ja, vi ser i alla fall ut att skapa lite läge. Jag tänker ta ut Isak Jansson och sätta in Maxwell i alla fall. Och det är det sista bytet vi får göra. Chamoun har kommit in och gjort bra. Förhoppningsvis kan vi skapa någonting till. Det känns ändå som att det är vi som är närmast just nu. Maxwell, kom igen då. Vad var det? Okej, vi har en hörna. Vi är bra på hörnor. Vi har Ekrot, vi har Liti. Och den nickas bort. Och det kan vara en kontring. Kevin Mirallas. Mirallas. Gamla Everton-spelaren gissar jag på att det är. Kom igen då, skapa någonting. Hörna. Nickas bort, Jonathan Ring får tillbaka den. Hitta in till Maxwell och det är 1-1. Tack. 1-1. Precis vad vi behövde. Bra boll in till Maxwell, bra nick. Och kan vi gå för ett ledningsmål? Känns inte helt omöjligt, men vi går upp på en andra plats igen. Kom igen då, Dennis Olsson. Kairinen,
Men dålig boll. Men Jonathan Ring får tillbaka den. Hittar in till Elanga. Oh, Maxwell. Oh. Elanga först i stolpen och Maxwell i ribban på returen. Och ja, vi ligger nära ett mål. Jag tänker gå upp på väldigt offensivt. Nej, jag kommer inte gå upp alls. Eller kommer jag det? Jag går upp på väldigt offensivt. Vi satsar lite. Oh, Karim. Är det Karim Frey? Gamla Fulham-spelaren. Det vet jag inte. Men 1-1 står det. Och vi har gått väldigt offensivt. Det är Erik Skabelt. Elanga. Över till Jonathan Ring. Till Maxwell i djupet. Åh. Oh. Maxwell gör 2-1 och det här ska väl ändå betyda att det är vi som vinner och går vidare till gruppspel, eller slutspelet i Europa Conference League, Europa UEFA Path. Vi leder nu med 3 poäng över Kortwick som vi möter i sista matchen, så det kan vi inte alls säga. Ja, okej, vi har en bättre målskillnad också. 2-1 mot AIK. Det var en vinst som satt långt inne, men det är Jonathan Ring som verkligen spelade dunder, 9,0 i betyg och ja, vi såg riktigt bra ut. Stenmark skadad, Rindom skadad. Ändå helt okej, klara, borde vi klara oss utan dem. Tänker hylla Jonathan Rings insats. 29-åringen som verkligen är en av våra bästa spelare. Eller jag tycker nog han är vår bästa spelare. Men vi syns vid matchen mot Kortwick som är om väldigt länge. Stefan Larsson diskuterade ett antal ämnen, bland annat spelarinsatser och motståndarens insatser efter frågor från grekiska fotbollsnytt, grekiska fotbollspressen och grekiska fotbollsexpressen, goal och goal med tanke på Kalmar FFs 2-1-seger mot AIK i gruppen grupp G. Stefan Larsson blev ombedd att ta hand om presskonferensen, bla bla bla. Grekiska fotbollspressen valde fokus på du måste vara nöjd med Jonathan Rings insats idag. Jag skulle inte byta ut honom mot någon, inte ens Neymar. Det är ett jäkla betyg ändå från Stefan Larsson. Jag vet inte om han har rökt på lite. Nej, men alltså jag hade också helt klart valt Jonathan Ring före Neymar. Inga frågor om det. Alltså Jonathan Ring är mycket bättre på att försvara. Bättre huvudspel. Och egentligen, vad behöver man mer i ett i ett fotbollslag? Han har bättre markeringar, bättre tacklingar, wow, bättre positionsspel, arbetskapacitet, du vet. Jonathan Ring är någon man vill ha i laget, inte Neymar. Men ja, jag var bara tvungen att dela med mig av det. Men vi syns vid matchen mot Kortrijk. Okej, sista matchen för avsnittet är mot KV Kortrijk. Och vi är äntligen framme vid matchen. Jag kan säga en sak och det är att tyvärr Arida Silva kommer lämna oss. Han kommer gå tillbaka till Ryssland, han gjorde ett mål. Och inte mycket mer än det. Men det var ett fint återseende i alla fall. Vi har värvat in August Erlingmark från Göteborg. If you can't beat them, buy them. Som Bayern München skulle kunna säga. Han har spelat ganska bra. Han kom in på en free transfer för att se om han kommer starta. Eller om han kommer slänga honom i en soptunna. Någonstans i närheten. Henrik Kastagren vet ni ju redan att han kom in. Men mötet mot Kortwick, så jag skulle ändra lite i taktiken. Jag kommer sätta in i Kajrinen som en defensiv spelfördelare. Banda som en central innermittfältare och Frigstad som offensiv spelfördelare. Elanga, Ring, samma. Jansson på topp. Stenmark kommer inte spela utan Isak Magnusson kommer spela. Ekruta lite i Olsson och Hägg Johansson. Det är laguppställningen som ska göra jobbet och förhoppningsvis, jag vet inte, de måste väl vinna med säkert med typ 8-0. För att de ska gå om oss, tror jag. Jonathan Ring med en hörna som nickas bort. Kajrinen, Dennis Olsson, Ekrot ut till Elanga. Kan vi skapa någonting? Banda Kajrinen. Kajrinen blir av med den och jag har ångrat att vi spelar en defensiv spelfördelare. Jag kommer ändra den rollen direkt. Vi har spelat riktigt dåligt i den här matchen, om jag ska vara helt ärlig. Vi ligger under med 1-0. Hur påverkar det? Nej, vi ligger fortfarande på en andra plats. Jag undrar om det är inbördesmöten eller om det är målskillnad. Jag är lite orolig att det är inbördesmöte, för då kan vi ligga lite riset till om Kortwick skulle börja göra lite mål. Zenit leder redan med 3-0 över AIK, vilket är insane. Vi har spelat riktigt dåligt. Jag vet att vi är lite ur form nu eftersom det här är egentligen efter vår säsong. Men jag vill ändå att vi ska spela lite bättre. De är nära 2-0. Och nej, jag är inte nöjd. Jag kommer på att eftersom vi möter varandra så går det ganska snabbt. De behöver egentligen bara göra 2 mål till, så är det
Så nu förlorar vi målskillnad av de grejerna, så det blir två upp. Så att det här ser inte så jättebra ut. Kan vi göra ett mål nu då? Jansson, Magnusson. Jansson, nickas bort. Filip Banda, Kajrinen. Jansson, Frikstad. Kom igen då. Skapa någonting, och det är en kanonboll till Jonathan Ring som inte får in den i målet. Men de har i alla fall inte skapat så jättemycket lägen. Det verkar vara oss vi som skapar de flesta lägena. Jag tänker ta ut Isak Jansson som har varit dålig och in med Maxwell på topp. Vi måste ju leta efter en riktigt bra anfallare. Det är lite där vi är som sämst, tycker jag ändå. Vi saknar en riktigt bra och giftig anfallare. Skulle vi ha det, så tror jag vi verkligen kan utmana om ligaguldet nästa säsong. Men den här matchen verkar ju bara rinna ut i sanden. Och även om vi inte vinner eller får ens ett poäng, så går vi vidare till slutspelet i UEFA Europa Conference League. Och det känns jäkligt kul, fräscht. Och vi kvalificeras alltså för första utslagningsrundan. Får lite pengar, vilket alltid är fint. Lottningen tror jag är, om inte allt för lång tid, så vi ska hoppa fram till lottningen. Och om det är snart, tyckte jag så det, vi ska se. Europa Conference League omgångar första, den lottas 13 december, så vi simulerar fram dit och så ser vilka vi får möta. Så lottningen, det finns några riktigt spännande lag, men jag tycker ändå att det ser ganska lovande ut att kunna gå lite. Alltså, får vi möta till exempel Cluj, Sofia, Charleroi, Famalicão, så känns det ändå som lag som vi skulle eventuellt kunna slå över två matcher. Schalke 04, även om de suger i verkligheten, så känns det väldigt tufft att komma mot dem. Right, vi kommer alltså möta Schalke 04, som har några spelare som är värd över 100 miljoner. Suat Serdar, 187 miljoner. Dragovic, Harit, Salif Sané, Mustafi, Rahman, Rudi, Köp, Kabak. Så att ja, det kommer ju bli otroligt tufft, men lite kul ändå. Ett dubbelmöte mot Schalke är väl ingenting man säger nej till som FF-supporter. Tack för att ni har tittat på dagens avsnitt. Lämna gärna en like. Kommentera om ni tror att vi kan slå Schalke. Och glöm inte att prenumerera på kanalen. Så hörs vi nästa gång. Ta hand om er. Tja tja.